Snurrigt. Orkar inte. Här sitter vi igen alltså. Ytterligare en dag, ytterligare en kylare. Ytterligare en kopp kaffe. Ja, det blir ändå ganska många koppar kaffe per dag, tänker jag. Det här är inte min tredje idag. Tog en borta på vid lunchen när den var sådär idag faktiskt. Ja, inte men topp. Vi är egentligen inte här för att prata kaffe. Verkligen även om det är gott. Det hör till ändå. Vi ska ju prata lite värme däremot. Ja, undrar om man kan komma ner. Eller det är ju då Corsair A500 va? A500, deras första riktiga luftkylare kan man kalla för. De har ju haft en innan, men det var typ så här. De såg en lagerhylla och pekade. Ja, den här har de utvecklat själva alltså. Ja, den förra var ju inte det. Så att nu har de verkligen slagit sig in och ska göra det här på riktigt, på ett bra sätt. Ja, vi kan ju hoppa in. Du har ju testat den här kylaren. Ja. Och det finns bra och dåliga saker med den, har du kommit fram till kan man säga. Ja, de visade upp den här på CES där vi såg den först. Och där sa de liksom att de ville fokusera på monteringsanordning för det skulle vara så enkelt som möjligt. Och det har de faktiskt lyckats med jättebra. Man tar bara bort, ni ser den lilla märket här uppe. Man rycker bort den. Så här inne så kommer man åt fästet direkt. Ah, man behöver inte ta av några fläktar eller någonting. Vilket är otroligt skönt. Mm. Sen får man ju försöka koppla in fläkten efteråt, men det är alltid en kamp. Ja, men det verkar inte vara så djupt heller, så det ser ut att gå med typ en vanlig skruvmejsel. Ja, men man får med en skruvmejsel i lådan också, som såklart passar, så det är bara flupp. Så det är ju jättebra, det har de lyckats med väldigt bra. Fläktarna de skickar med deras magnet levitation-grejer. Ja. De kommer ju bara skjuta upp så här, vilket också är snyggt. Riktigt smidigt. Problemet med de här fläktarna, som vi har alltid upptäckt med deras produkter, de låter väldigt mycket när de kommer upp i varv. Lite för mycket. Och det är ju även med den här. Den kommer upp i 2400 RPM och då låter den massor verkligen. Det går ju typ inte att vara i samma rum. Men så tur var så kommer inte till högsta, men det är fortfarande lite för mycket ljudnivå när de börjar belastas. Sen, den roligaste delen av det är värmeledningsrören har ju direkt kontakt med CPU:n. Ja, just det. Och de böjs upp, det är jättesvårt att visa på bild. De böjs upp lite för sent för vissa moderkort. Så de slår i kondensatorer och sånt nära socken. Vissa, vad vi har sett, så slår ni mer på andra moderkort än till exempel vårat. Våra slog i, men det påverkar inget i temperatur. Men det kan ju vara farligt om det verkligen skulle ligga för nära. Ja, det finns väl risk att skada kondensatorerna med om det blir mycket tryck på det. Precis. Kan jag tänka mig. Det är ju, kylan tar inte så mycket stryk. Den Men det här var Corsair medvetna om, jag har fattat det rätt. Ja, de ska ha rättat det med en senare batch. Så vi får kanske kolla på det senare någonting. Men just nu så verkar det vara ett vanligt problem med de modellerna som har kommit ut. Och det är väl andra, vad heter det, recensenter och så som har märkt samma sak. Så det är inte så att det är något unikt med just våran setup. Nej, precis. Som sagt, vi påverkas ju väldigt lite. Jag provade att sätta den på lite olika håll och det var ingen skillnad i temperatur. Jag har sett att andra har till och med börjat slipa ner rören lite så att den faktiskt ska få plats. Och då fick de mycket bättre temperaturer. Så att det verkar ju... Det kan spela roll. Ja, det kan finnas en negativ påverkan. Mm. Så det känns som en lite märklig miss ändå, skulle jag säga. Ja, faktiskt. Just, hade det varit på ett enda monokort så fine. Men nu verkar det vara på flera olika modeller. Ganska populära varianter också. Precis. Och det vad jag har sett så är det på Intel monokort mest. Jag har inte sett så mycket av det på AMDs. Men hur är det prestandan då? Kylmässigt är den helt okej. Just ljudnivån är ju verkligen inte bra. Och när den ligger i en sån prisklass runt 1000 kronor med typ Noctua och även Salman som vi kikade på förut, då är det ju svårt att välja den här för någonting annat. Det är ju, de missar det tyvärr lite där. De skulle behöva lite bättre fläktar. Så de går upp mot Noctua prismässigt men når inte dit prestandamässigt? Nej, tyvärr. Ja, så det är egentligen sammanfattningen där. Ja. De försöker, men du tycker inte de når hela vägen fram. Alltså själva kyltornet och sånt funkar ju väldigt bra om så länge inte slår under kortet. Så det är bara fläktarna de finslipa lite på, så hade det varit mycket bättre. Så ingen utmärkelse? Ingen utmärkelse, tyvärr. Det hade varit roligt. Jag gillar den samtidigt som jag inte gillar den. Ja, där har ni det. Kenneth gillar den samtidigt som han inte gillar den.
Nej, men ska vi hålla det? Ja. Tack för oss.